Ja, det är ju faktiskt den viktigaste tävlingen på hemmaplan får man ändå säga. Det är ju enda tävlingen man kör här på hemmaklubben. Så det ska bli jättekul. Är det hårt motstånd nu i helgen, Niklas? Ja, men på nationell nivå så är det väldigt bra motstånd. Så jag tror inte vi har haft så här stort slit på länge. Så det ska bli väldigt, väldigt kul. Vi trivs väl bäst när det är lite mer vind egentligen. När vi har över 10 knop så vi får använda hela trapetsen och all hävarm som vi har i teamet. Skulle jag säga. Det är, vi gillar lite det när man måste slåss lite i duellerna. Vi har inte seglat mot allihopa så vi får nog säga att det är tuff konkurrens. Man får inte ta någonting för givet. Och i och med att det är ganska svåra förhållanden här så kan ju vad som helst hända. Så man får absolut inte ta ut segern i förskott. Utan det är som vilket vanligt race som helst, vilken tävling som helst. Det blåsigt lite bit och för mig lite kallt. Men jätteskojigt att vara ute på vattnet och segla med kompisar. Ja. Samma här, jag tycker att det blåste riktigt bra och det var riktigt kul att få hänga lite extra.